Vilket värde har det här uttrycket? Jag vet att x gånger y är lika med 1 Här så skulle jag chansa på att använda mig av Konjugatregeln, faktiskt. Och varför ska jag använda mig av konjugatregeln här? Jo, därför att om jag har två stycken parenteser så här Där jag har a plus b A minus B Så är det här detsamma som A i kvadrat Minus B i kvadrat Sådär Så här så tänker jag mig hela parentesen här Det här är mitt A Och det där är mitt B Jag har ju någonting i kvadrat här Minus någonting i kvadrat här Och gör jag på det här sättet så kommer jag I det här läget här om jag går baklänges Att kunna förenkla det här lite grann så vi kan göra så. Då tar jag och skriver om det här som parentes. Och så sen en annan parentes. Där jag har då x plus y. X plus y. Och så sen ska jag lägga till det här då x minus y. Plus där. Och så sen ska jag ta den minus den sen. Så x plus y. Minus det här då x minus y. Sådär. Och det här då X plus Y plus X minus Y. Den och den försvinner och jag har två stycken X här. I den parentesen. Och här då, vad är det som händer här? Jo, minustecken före en parentes. Ta bort parentesen, byt tecken. Jag får X plus Y minus X plus Y. Sådär. Här kommer det xet och det att ta ut varandra så här har jag 2y. Så det här är detsamma som 2x gånger 2y. Och det här då blir 4xy. Och om xy är lika med 1 så blir det här då 4 gånger 1 lika med 4. Så alternativ d. Om man nu tycker att den här metoden är lite krånglig Så kan man ju använda sig av första och andra kvadreringsregeln Jag kan lösa den på det sättet också x plus y i kvadrat Minus x minus y i kvadrat så här Första kvadreringsregeln den säger det att om jag har två stycken Termer a plus b i kvadrat så kan jag skriva det som A i kvadrat plus 2ab plus B i kvadrat. Andra kvadreringsregeln gäller vid minus. Då är det detsamma som A i kvadrat minus 2ab plus B i kvadrat. Så den här första parentesen den kan skrivas som X i kvadrat plus 2xy. Plus y i kvadrat. Minus då den här med andra kvadreringsregeln. Då blir det x i kvadrat. Minus två gånger x gånger y. Minus den gånger den. Plus y i kvadrat. Sådär. Så jag får x i kvadrat plus två x y plus y i kvadrat minus x plus 2xy minus y i kvadrat. Ta bort parentesen. Byt alla tecken. Och nu kan vi förenkla. x i kvadrat. Eh, här ska vi ha en tvåa som jag missat. Den där tvåan upphöjda måste jag ha med. Så den tar ut varandra och så sen plus y i kvadrat minus y i kvadrat. Och kvar här har jag 2xy och 2xy, alltså 4xy. Xy lika med 1, 4 gånger 1 är lika med 4, alternativ d här. Så det finns lite olika sätt att lösa den här.